USA:s gigantiska klimatpaket har anklagats för att vara protektionistiskt. Nu svarar EU med en plan för att jämna ut spelplanen. På en pressträff i Bryssel presenterade EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen en grön industriplan. Fokus ligger framför allt på snabbare tillståndsprocesser och förenklat statsstöd till förnybar energi och gröna investeringar. Under de närmaste åren kommer det att avgöras var och hur den utsläppsfria ekonomin kommer att utvecklas, sa von der Leyen. Hon lämnade dörren öppen för en kommande suveränitetsfond för att få fram mer pengar, men sa att en sådan tar längre tid att utveckla. AFP skriver att EU-ledarna ska diskutera förslagen vid ett möte i Bryssel nästa vecka. Ett slutligt beslut väntas i mars.